Du borde ha köpt en taco. Pass på nu, sniglar! Vi har en Contito och han har ett paket! Gör plats! Undrar vad det är. Oh, hoppas det är en robot eller en hundvalp. Eller en robotvalp som gör glass och löser mysterier. Jag har en överraskning åt dig, Turbo. Hon kommer ner! Utrym, utrym! Inte igen. Gaffeltruck! Tack, hörru! Jag tror din flickvän verkligen kommer gilla det. För sista gången! Jag är en kille! Och hombre! Muy macho! Coolt! Det måste vara mitt nya rakvatten. Drakar! Ah, det kommer drakar! Vi måste kämpa! Nej, sladdis. Rakvatten. Som parfym. För att lukta gott. Jag fattar inte! Den heter Eau de Turbo. Tito lät mig välja doften själv. Haha, läckert! Grattis, Turbo! Skuggan, jag är här. Oh, visst. Oh, inte illa. Mm. Oh, jag diggar doften, röring. Ja, vänta, det finns så det räcker till alla. Höll lite på mig. Jag vill också ha. Ska du inte prova lite? Varför skulle jag vilja lukta som något annat än mig själv? Förresten, börjar jag lästa på allt skräp med ditt namn på som blockerar banan? Turbos sprayost, Turbos vuxenblöjor, Turbos träskor. Du har ju inte ens fötter. Turbo kan inte hjälpa att allt hans namn är på säljer som smör. Ja, förutom de där hallonsylsfyllda smörvåfflorna. Varsågod, älskling. Är du rallyförare eller försäljare? Rallyförare förstås. Det här är bara en liten grej jag gör för mina fans. Det enda dina fans vill se är när du vinner lopp. Vilket du inte klarar om du inte tränar för att du slösar tid på sånt här. Du har rätt. Fullkomligt rätt. Vi drar till banan. Så fort alla har fått lite. Nu luktar jag precis som Turbo. Coolt! Ser du? Mitt rakvatten gör hela staden lycklig. Men jag tycker du får hela stället att lukta som en stor hink gegga. Nu har ni slappat färdigt. Vi måste träna. Kråka! Vad var det där om? I vanliga fall håller plastugglan de där typerna borta. Det är ett tecken på undergång! Sladdis, du sa att popcorn med baconsmak var ett tecken på undergången. Det kan finnas två tecken. Vi kanske borde ställa in träningen och ta lunch. Jag blev plötsligt sugen på popcorn med baconsmak. Vi ställer inte in träningen för en ynka kråka. Kom igen! Akta dig, trädgårdssnigel! Jag tänker lära dig en läxa. Och jag tänker lära dig en hel kurs. Och jag snackar inte om någon hel grej. Jag snackar om heltidsstudier på en privatskola med uniformer och, du vet, andra grejer som man har på privatskolor som en bokbärare. Det finns ingenting som heter hök! Det gör det visst. Hökar är stora läskiga fåglar som den där! Tack, bubben. Hörra! Du hör inte min kille! Den tog Turbo! Skuggan, det var en flaska. Åh oh, nej, den tog flaskan! Varför kom alla fåglar ut plötsligt? Min teori... Hoppas jag inte innehåller ordet undergång. Det var inget. Var gick allihopa? De gick då in på grund av vädret. Kolla på snön! Vänta lite, det där är inte snö.
Lös på er fåglar! Vamos! Vi är klarat. Det var nära. Blä. Jag tror jag svalde lite snö. Men var det Whiplash? Snögängan toppade motorn. Whiplash! Kom igen, kom igen. Ah, kom igen bara. Jag tänker inte ge mig utan fight. Jösses, vad hände? Vi trodde du var lika död som disco. Ja, oh, jag med. Men fåglarna var visst mer sugna på rakvattnet än på mig. Ja, de är helt tokiga i det. De måste lockas av någon av kemikalierna. Om jag kör en hög noggranna vetenskapliga test för att isolera den molekylära sammansättningen kan jag komma på vad... Det är pommes frites-olja. Ah, låter vettigt. Fåglar älskar pommes frites. Ja, jag tyckte väl att det luktade bekant när jag valde det. På sätt och vis känns det här som att det är mitt fel nu. Nu måste du skämta! Det är ditt rakvatten som du valde ut och sen gav till alla i hela stan. Okej, kanske mer än bara lite mitt fel. Ingen fara, brorsan. Vi kan gömma oss här inne så länge som det behövs. Oh, vi leker 20 frågor. Jag tänker på ett mineral och det är inte lätt. Är det kobolt? Tusa! De måste känna lukten av oss. De kommer käka upp oss som en påse popcorn med baconsmak. Vad ska vi göra? Vi måste skicka iväg de nedrans pipifåglarna. Locka bort dem långt ifrån stan så de tappar vittringen. Inte vi. Jag, brorsan, nej. Jag orsakade den här knipan, så jag måste fixa det. Vänta! Innan du går är en grej du absolut måste få veta. Huvudstaden i Australien är Canberra. Det är inte Sydney som de flesta tror. Ja, tackar. Det är bra att veta. Kom och smaka bara! De lämnar stan! Hurra! Kolla på mig! Jag är en snögubbe! Kom igen, fåglar! Vi ska långt, långt bort! Räcka. Nu ska jag göra för att bli av med dem för gott. Snyggt jobbat, Tom. Du la alla våra pengar på det toppmoderna aviariet. Så nu har vi inte råd med några fåglar. Jag har alltid trott på dig. Skämta! Ah!
för er. Brorsan, du är tillbaka! Snigelkram! Du luktar som en stor hög med... Luftrenare, var det här? Nu när de knäppa fåglarna är borta kan det behövas lite uppfräschning här. Oh, du behöver två. Mm, de luktar gott. Vad tycker du, Turbo? Jag är bara glad att det är över. Med fem olika dofter. Havsbris, ny bildoft och lavendel. Oh, de här luktar talbar. Vänta, talbar? Kommer inte det locka hit? Bärar!